Pare. Fin, hon blev fin här. Wow. Vackert då. Nej, så tänna. Mas. Babe, kan du hämta den där lotionen för Kine? Kevin, är du redo? Du har hennes lilla rosa tofs där. Babe. Ja. Fin det. Fint, wow. Amina, fint. Oh my god. Vad fint du är. Titta igen. Den här sidan.